Hej Johan, jag vet att du oroar en hel del inför framtiden. Försök inte göra det. Var fokuserad och gör det du verkligen vill göra och gör saker som du mår bra av. Som vuxen har jag haft några ledord som hjälpt mig på vägen och det kanske kan hjälpa dig också som 15-åring. Var engagerad, kom i tid och gör alltid ditt bästa. Det kommer att räcka långt. JM har samarbetat med Mentor Sverige sedan 2001 eftersom det ger ungdomar kraft att växa och vi når varje år tusentals ungdomar genom våra olika mentorskap. Vi är också övertygade om att ungdomar behöver större tilltro till framtiden för att vi tillsammans ska kunna skapa ett bättre samhälle för alla. Vi tror att när människor trivs och mår bra, utvecklar samhällen. Jag valde att ställa upp som mentor för jag tycker det är viktigt att våra ungdomar har bra förutsättningar inför övergången till vuxenlivet. Jag tror det är viktigt att alla har några att prata med. Inte alla ungdomar har någon vuxna att vända sig till. Jag har lärt att känna en ungdom, en 16-årig kille som heter Javid och som kommer från Afghanistan. Vi har turistat runt på ett antal museer i Stockholm och vi har gått på en del fotbollskamper. Javid och jag har haft jättemånga roliga och intressanta möten. Och han har verkligen haft en annan uppväxt än jag hade när jag växte upp i Norge.